Tjenare! Han tar med drinkingredienserna, nu kör vi! Ja, jag vet. Jag kör! Har du handlat in dricka eller? Absolut, det är klart! Ja, sätt igång då! Ja, men alltså, jag har ju tv på mig liksom. Hur fan så det ser ut, har du städat? Ja, absolut. Det vet du. Fan vad ljus det ser på! Nej, jag kommer direkt från hockeyn. Och vill du ha en ring förstås? Nej, jag kör. Va? Dum i huvudet? Ja. Hör du vad jag gör med en ring då? Ja. Jag ska ha vodka. Vad fan jävla stress. Det är ingen brådska. Jo, du stressar ju på. Nej. Joj! Är det någon rolig tranighet som har hänt i veckan? Nej, inte har du vet. Inte har du vet. Det första jag kom att tänka på när du ringde mig i veckan var att Karin da Silva skulle vara med. Ja just det, hon skulle vara med och köra något program på TV. Tråprogram. Fy fan, vilken kyl va? Det är lite inlagt ändå. Lite, det är preparerat och klart. För en bra helg. Och det där vi skulle fira idag, Karin da Silva. Ja, och så dricker det ingenting. Det är fiendet. Ja. Ivarsson kan köra den just nu. Kan inte göra det. Idag ska vi göra en drink på The King. Till där behöver vi vodka, Lemon Cassis, Fanta Sprite. Och is. Jävla limen också. Du ser piggare ut, vad har hänt? Ja, jag har fått en liten spruta som har gjort det och verkat till lite. Är det därför du går lite rykten om epolimpa eller? Ja. Det blir farligt på travresorna. Ja för fan, vi ska ju bojkotta olympiatravet. Va? Är det sant? Det är för jävla roligt. Sätta på ett par finländskor där det finns göteborgsskor. Är det bättre? För fan. Du har ju varit på olympiatravet ett par år och det har ju inte kommit till sådant. Ja men man brukar säga tredje gången gill, så nu jävlar. Det är bara tredje gången du är där. Va? Det är bara tredje gången du är där. Absolut. Jag tror du mest åkte dit för någon jävla vodkabuffé på lördagsmorgon. Jag vet inte vad jag har hört det ryktet. Vodkabuffé hos Lenin är alltid på morgonen på lördagen. Så är jävlar då. Hur gick det för skidlandslag i veckan? Har du någon summering eller? Ja, de tog dem i silver. Det var det riktigt nog. Silver? Det är dåligt. Nej, för fan, det är bra. Är det då? Ja, Norge är bra, ja. Du funderar ju på att betäcka en av dem i alla fall. Ja, ingen kommentar. Var det kall eller var det hag? Ingen kommentar. Vi tar lite vodka. Sådär. Ska vi gå och spela? Härligt. Ska vi ha en tvåa? Hur gick det för Limpulshus förra veckan? Trea. Trea, inte. Det har vi kommit över. Det var ett jävla snack på hemsidan. Ja, det var lite snack där, ja. Hade han vunnit om han kommit ner i dödens? Absolut. Match för Gossip alltså. Match för Gossip, hur lätt som helst om han kommit ner i dödens. En liten dash. Och så fyller vi upp med lite sprack. Och sen ska vi för fan ha limen också. En avancerad grej. Vad heter drinken idag? Limpo the King. Limpo the King? Absolut. Nej, men det är för att det är mer grogg, virke än sprit eller? Ja. Kingen tar sin plats. Ska jag ha en sked? Rör av lite. Ordning är reda här eller? Nej, inte rätt. Sparka upp en gissa. Vi skippar lime. Va? Vi skippar lime. Är du tokig? Ja, jag är tokig. Men vi är ganska snygga. Kan du hålla upp och vi ser? Ja, det är hyggliga drinkar. Jag tror de är ganska goda också. Ja, härligt. Synd att du inte får smaka. Ja, det är som vanligt.
Det är som vanligt, Ivarsson. Ja, drink. Drink, en fredag. Ja. Henke tog mig direkt på sängen. Ja, det skulle man vilja göra. Eller inte. Egentligen skulle jag ha fem snabba här, men fick inte ihop det. Jaså? Ja, det enda jag funderar på det är Klassico eller AIK Djurgården i kvalserien. Det där kommer jag aldrig hända. Du ska ju bestämma, du måste välja antingen eller. Det är det som är grejen med det. Jaså, ja, men det där kommer aldrig hända. Så det är... Vilket åker du helst att se på? Dödlopp. Det är jävla fegat. Du... Jag var inte inne på trasiga system, men det var någon annan på jobbet som var inne. Då stod det, Åke Svanstedt, kan bli pappa på V75? Ja, det kan han bli också. Ja. Han har fått till det ganska bra. Han har fått till det ganska bra på äldre dag. Ja. Ja. Vi hade fått in en åsikt på jobbet. Pippi Svan, namnförslag. Ja, det har ju vi kört med den här gången. Det är det bästa vi har då. Sara Svan, Pippi Svan och Svanstedt. Ja. Det kan bli bra. Härligt. Vad har vi för lust den här veckan? Det har jag inte hunnit läsa på. Så det är... Va? Nej, tyvärr. Så vi tar det nästa vecka. Det är sant? Ja. Ja. Vad ska vi då snacka om du inte har någon lust? Ja, inte vill jag. Ska vi skoja i helgen? Eller vad är det för krydda vi har den här veckan? Vi har ingen krydda, för det är Ivar som letar aldrig reda på. Uffa, vem är det som är ansvarig för drinken? Det är jag. Och jag, du lovar ju för fan musik! Hur ser oddsen ut inför Elitloppshelgen? Uppför trappan? Har dina odds förbättrats nu? Epo och Limpo? Nej, de står fortfarande 84 gånger. 84 gånger? Ja, det är ganska bra spelvärde på det. Då är ju drinkarna klara på kvällen om jag vinner. Oförmoda. Du blir bjuden då, eller? Hur ser valet ut? Jag vet inte hur det ser ut. Det kan ju Glenn svara på sen. Är det du som bettar mot honom, eller? Nej, jag vet inte hur det går till. Han får svara på det sen. Ja, ska vi skåra in helgen? Ja, vi får göra det. Ja. Skål och ha en trevlig helg. Skål.